alla barn på Ugglan. Det är jag som är pingvin som åker limousin. I boken Ingen bil, ingen krokodil. Vet ni vad? Att jag älskar blommor. Och därför så tänkte jag att ni ska få göra ett litet experiment med just blommor. Och i det här experimentet vill jag att ni tar reda på om blommor kan ändra färg. Härefter så kommer det några bilder som visar er vad ni behöver och hur ni genomför experimentet. Och vet ni vad? Om ni vill så får ni ta hjälp av era fröknar. Lycka till